God morgon! God morgon! Oj! God morgon! Alltså, vi har sovit som två döda grisar. Shit alltså. Jossan, där var det du sa det, vilket tid var på klockan? Kanske vi 4-5, men alltså, jag orkar inte ens gå upp ur sängen och kissa. Jag är så trött. Då vet man att man är trött när man är såhär, vaknar av att det är kisseriandet och sen bara, fuck det. Ja, så är det. Vi börjar draga på en lite trevligare note idag än igår ju sen. Ja, faktiskt, verkligen. Det känns ju lite bra, om jag får vara med den. Visade jag ens hotellrummet igår? Jag gjorde typ inte det. Men här ser ni i alla fall, nu har ju vi grisat ner här då. Fort går det att grisa ner alltså. Shit. Väldigt. Sjukt fint hotell i alla fall. Jag är helt tagen av dagen igår fortfarande. Idag så ska vi, först och främst har vi en halvdag nu typ. Eller, nu klockan är 10. Eller 9 är det nu. När vi lämnar det här hotellrummet så är klockan 10. Och vi ska till Wadi Rum. Nej, man säger inte så, säg det. Ja, okej, okay. Så säger vi, jag säger så. Det är inte så de säger. Eller jag säger ingenting rätt, men ni förstår vad jag menar. Jag gör mitt bästa. Och det är alltså, ni får se, jag behöver inte förklara för er vad vi ska göra. Det är så här vloggsyndromet. Antingen så gör man och visar, ja. Eller så berättar man vad man gör, och jag gör båda. Det är därför vloggarna är en timme lång varje gång. Hur som helst så ska vi hänga kvar så får ni se. Stay tuned. Och så, men nu ska vi i alla fall bara plocka upp våra grejer lite. Och typ inte göra oss i ordning, för att vi pratade om att vi skulle göra turkisk bad efter frukost. För att de har det här, hamam eller heter det så, hamam. Mm, och det är ju gött alltså. Men ja, vi får se om det blir så. Det finns på hotellet så vi hoppas att vi kan boka det. Och att det inte är alldeles för dyrt, alltså det kan inte vara alldeles för dyrt, även om det är ett femstjärnigt hotell. Men jag tror att det stod någonstans, det var typ, det var ganska billigt tror jag. Ja, okej, okay, shit. Eller, ja. Ja, ja, alltså här i Jordanien, saker är inte dyrt, men det är inte heller billigt, det är inte, ni vet, vi snackar inte Thailand eller, ni vet, inte ens Tanzania eller vad vi annars har varit, absolut inte. Utan det är... Det är väldigt lite Sverige tycker jag. Ja, en del saker är ganska mycket billigare, ja. Och en del saker är typ som Sverige, ja. Och sen har vi varit på väldigt turistiga saker, och då är det klart att priserna är lite högre. Typ vi var ju då, och några av restaurangerna vi var på häromkvällen då ju, då betalade vi typ så en jordanisk dollar för en mån, alltså en liksom side dish liksom. Det är väldigt lite, det är 15 spänn. Så, ja, men skitsamma, det ska vi göra nu. Och, men nu ska vi börja med plocka i ordning. Eller just vi vill lyssna på musik, därför var jag tvungen att bränna av bloggen nu. Eller blogg. Men jag tror att du har lite bra feeling idag. Du. Det är bara för att jag har den jävla Beyoncé-låten på hjärnan som jag sjungit på sen vi... Nej, jag är precis på botten. Jag sjungit på den. Jag kan en line. Jag vet inte ens om line är rätt, men det var för TikTok. Och den där jag körde bara... I'm on my way to see my husband. Ja, skitsamma. Det är även kan hela låten. Det är därför vi inte kommer någonstans med det. Så, är det spelar det. Nu, Josefin. Maestro. Det regnar idag, hörni. Och jag tycker det är asskönt. Det är inte så. Vi bara, åh, imorgon ska vi ligga vid poolen. That's not gonna happen. Nu ska vi gå och käka frukost. Men, ja, det regnar lite. Det regnar lite grann. Men det är rätt varmt och skönt ändå. Ja, det är varmt. Eller rätt varmt och skönt. Det är väldigt varmt och skönt. Jo. Så det är skönt. Här inne var det vi käkade middagen igår också. Men nu ska vi äta frukost här inne. Det är inte för sent än om en liten stund. Men vi går väl in och sätter oss. Sätter oss i sån där sidosoffa, eller? Ja. Ja, det blir bra. Hur känns det, Josefin? Det känns bra. Fint var inne. Undrar vad vi fått en frukost här. Alltså, det är verkligen lågsäsong här ute. Där vi är nu är det verkligen lågsäsong. Det drar igång ordentligt snart, va, eller? Ja. Eller har det precis varit igång? Nej, det drar igång snart, om några veckor. Så att här är det typ, alltså det är ju vi och typ två till på hela resorten typ. Mm. Och här inne i frukosten, här är det liksom ingenting dukat, boom, där sitter vi. Men vi sitter i alla fall nu och väntar in de andra innan frukost. Och jag undrar vad vi får för frukost här. Ja, alltså det låg i alla fall en massa marmelad och sånt, alltså jag hoppas att vi får lite bröd idag. Lite... Hoppas att vi har en jävla toastmacka med ost på tack. Ja, men lite frostis och mjölk. Gud, den där vattenpipan igår. Satt sig på tvären alltså. Alltså jag älskar hur ingen röker i verkligheten. Alla bara, eller inte alla men många bara vattenpipa. Jag inkluderad alltså.
Stay away from that chisel, my friends. Nu i alla fall så ska jag bara sitta och vänta på de andra. Jag hittade ett perfekt ljud att göra, lägga upp en TikTok med. Men så funkar inte TikTok här typ. Jag vet inte om det är för att internetet är inte stabilt nog, men jag ville bara lägga ut den. Jag hade en så bra vision. Oh no. Den kanske kommer. Det är konstigt då, för att det är bara jag här. Det är bara vi här. Tänkte det är 100 turister liksom. Ja, men annars är det bästa wifi so far i alla fall på det här hotellet. Definitivt, vi kan i alla fall scrolla här. Relativt simpelt. Men fan, jag har slavat bort min enda bra tops på det här hotellet. Så det här hotellet är rödlistat. Fast det är jag som har slavat bort topsen. Om det hade varit inte nedförsbacke så hade jag sprungit och kollat om det fanns. Men jag skickar grabbarna sen. Vi tror att jag lämnade den vid poolen igår. Det här är frukosten. Jag tror att vi allihopa är rätt trötta på typ så här röror och så. Inte riktigt vår vibe. Men vad kan det till frukost? Man är ju riktigt vår vibe så på morgonen. Ni vill bara ha havregrynsgröt. Jag vet inte, vad är Alex favorite frukost by choice? Ingenting här. Nej, men vad är svensk hederlig frukost? Ägg och sill. Med ost. Ja. Jag vill ha en sån jävla rostmacka med smörgåsgurka på. Ja. Vi fick en liten fruktsallad. Okay. De äter för fullt. It's okay to ask for this, but not toasted. This is regular, please. Okay. Alex kör hårt på the asking price idag. Jag kommer få en ännu torrare. Perhaps. Perhaps. Det var liksom rostad för att försöka rädda den. Men de har bett om omelett, så det ska ni få. Det ska bli spännande att se vad ni får för någonting. Eller du skulle ha scrambled eggs. Good for you. Nu har vi, oh det regnade lite faktiskt. Nu har vi ätit frukost. Hello! Good morning. Nu har vi ätit klart frukost. Några av de andra kom också, jag vet inte riktigt när jag vloggade sist. Börjar bli trött nu. Ja, väldigt seg. Det är väldigt mörkt bortåt bergen där borta liksom. Men vi ska åka 2 timmar härifrån. Vi hade tänkt att vi skulle gå och ta någon massage lite, men tiden blev så mycket och sånt, jag orkar inte hetsa. Nej. Så vi skiter i det. Jag ska gå och fixa mig lite. Jag tänkte att jag skulle locka håret lite, men det är fan kanske inte lönt om det blir så här fuktigt. But we will see. Jag kanske ska vi störa Alex? Här inne bor Alex. Nej, stör inte. Går du inne och stör hos oss, stackaren. Men förut, jag kom inte in här riktigt förut. Nej. Nu. Nej. Du pratade om att man skulle låsa den, men det gjorde jag. Jag har ingen aning om någonting. Jag vet inte vad hon pratar om. Åh, säng. Okej, Jossan ville köra en OOTD. TD, outfit of the day. Outfit of the day. Var är ni ifrån? Den är från H&M. Svinfin. Var köpte du den precis nu eller? Ja, den är lite så här skolavslutning tycker jag. Nej men alltså den är supergullig verkligen. Älskar, vi pratar om det på morgonen. Att båda vi älskar såna här typer, jag kallar det typ skatedress, men du kallar det kanske något annat. Nej, jag vet inte. Det är så här man kan äta i lugn och ro. Så? Äta i lugn och ro. Jossan sitter och lockar sitt hår. Hon använder min locktång just nu. Men alltså jag har aldrig varit med om maken på kvinna som använder sin trådlösa från GOD så mycket som Josefin. Vi fick ju dem samtidigt. Ja, vi fick den i PR båda två, eller? Jajamän. Ja, och vi fick dem två. Och jag använde den mycket. Men Josefin har med sig den. Jag har aldrig träffat henne. Utan att hon har den med sig. Nu hade vi inte hunnit ladda den i natt. Så därför hon använde min. Jag har med sladd med mig. Jag har en. Är den gold eller är jag med mig? Är det va? Ja, det är nog. Ja, det. Ja, det är det. Golden är min favorittyp. Eller pratar du med ibland, jag vet inte. Men golden är nog den jag använder mest. Jag tycker bara det är så roligt att hon använder det här. Nu i alla fall ska vi börja göra oss lite ordning, sen ska vi åka till One Rock! Jag håller på att plocka i det sista nu. Jag har lockat håret, jag har inte borstat ut lockarna än. Jag låter nog också bli det en stund tills de är helt kallnat, för det är lite småfuktigt ute. Så jag tänker att jag inte blåser ut dem för mycket. Min handväska där, kamera är ny, allting där. Locktången, eller plattången håller bara på att kalla lite innan jag lägger ner. Jag tror att jag tar den i Jossans handbagage. Sen ska vi dra till bilen i 2 timmar. Ska vi se. Vad fan har jag packat i min jävla väska egentligen, Josefin? Det är bly. Någon har lagt i sten mer och mer för varje ställe vi är på. Här är en kamel som är liksom någons, där är lite utanför hotellområdet. Hallå lilla kamelen. Vad gullig du är. Tell the camera again where we're going. Now we are going to Wadi Rum. Yay! Now we are in Bitra, the way from here to Wadi Rum, 2 hours. And we will eat our lunch there in Wadi Rum. And we will eat our dinner also in Wadi Rum. Our dinner gonna be Bedouin KFC. Yeah. You know what is a Bedouin KFC? They
cook it in the ground. Yeah, there's a hole and they put lamb and rice and chicken under the ground for 2 or 3 hours, and then after 3 hours the food became ready to eat. And then I will show you the baby camel. Baby camel, I want to see that. And then we will do a jeep safari tour and we will see the best sunset ever. So exciting. But det blåser här. Vi stannade vid en liten viewpoint typ. Men gud vad det blåser. Jag vet inte om ni hör någonting. Jesus var mycket här. Jesus va? Mm. Var är vi någonstans nu, Jossan? Nu är Souvenirs här. Och det är mycket folk här. Kolla dem där i taket. Det känns som en lite så här, mer autistiska grejer. Eller vad jag kallar det. Kolla det här. Kolla dem i taket, Jossan. Kolla med dem. Nu är vi framme i Wadi Rum, men han är vid Visitor Center nu, Fadi, och hämtar, eller köper våra biljetter. Sen ska vi åka direkt till campet, jag tror vi ska käka lunch och lite. Vad sa han, jeep tog vi 5 eller? Ja. Och var klockan, Jossan. Vad är klockan nu, är det någon som har uret på sig? 2 prick. 2 prickis. Då har vi 3 timmar av lunch. What he said. Mycket bra. Längst bort här borta nu i horisonten så ser ni the bubble pants. Det där vi ska vara så. Coolt. Asså. Nu är vi här. Det är så jävla varmt. Alltså det är på riktigt 36 grader varmt här. Och då är solen knappt framme. Kan ni tänka er. Det är som att sitta i en bastu. Väldigt bra. Eller hur, Lida? Det är som att komma ut i en bastu ju. Jävlar i havet, ja. Nu kommer Jossan äntligen inte frysa. Alltså shit, nu i alla fall då så är vi framme på campet. Det heter, där ser ni det, Sun City Camp. Men vi ska gå och käka först nu innan. Hur känns det, Josefin, att gå ut i en bastu? Alltså det här var... Ja, brutalt. Det var väldigt varmt. Brutalt. Ja, jag ska byta skor sen i alla fall. Jag hatar redan sandalerna här. Ja, ah, shit alltså, så sjukt. Men som sagt, nu ska vi gå och käka. Och sen så ska vi få våra tents. Och sen blir det lite häng och ta det lugnt och dusch och sånt. Innan vi ska åka på jeeptour. Men assa, kolla här, kolla stenen. Alltså shit. Då kan vi. Alex bara, mat, let's go. Så nu ska vi in här och käka. Här är buffén då. Det ser nice ut. Vänta på tjejerna tror jag. Eller vi kan säkert börja, men tjejerna gick på toaletten. Här är det alltså. Kan du öppna på min, till min vlogg nu då? Det kan jag göra. Kör här. Pasta har vi här alltså. Pasta. Det här är kyckling. Kyckling om vi klagar. Shit. Det här ser ju så maxat ut. Ris. Kyckling. Kyckling igen, ja. Där går. Ris och okra och vegetariskt. Ja, just det, vegetariskt. Ris. Ja. Sen har vi här då en himla massa grönt. Paprika, vad är det här, rosa? Det är ja, rättiga. Shit, ja. Oliver, gurka. You name it. Sallad, den här salladen såg ju fräsch ut. Gott. Här har vi också. Alla de klassiska rörorna. Tjejerna kommer gråta igen om de behöver äta röra till alltså. Jag känner mig lite mättad på kött just nu, känner jag. Vi ska äta det igen ikväll, så jag tog mest sallader. De var sjukt fräscha här, måste jag säga. Jossan tog... Ja. Som vanligt äter inte så mycket. Nej. Vi äter lök. Ja. Bara så där på en pinne liksom. Har ni lämnat de här två eller sitter någon här? Alex sitter på någon tror jag. Jag tror att det är din kar den ena. Ja, här sitter jag. Ja, och jag tror att Alex sitter här, men kolla så att det är här, ja. Jag ska inte bita dig. Eller jag ska försöka låta bli, menar jag. Nu har vi ätit klart. Nu ska vi gå till våra små kupoler. Alltså det är som att gå in i en fucking bastu ute. 36 grader varmt. Och det är, alltså jag kan inte släppa liksom hur varmt det är. Jag tror aldrig att jag har varit i 36 grader varmt, men det har inte varit så här. Inte den här typen av värme alltså. Kan du säga till dina vloggare? Säg det själv.
titta på kameran. Dra mig baklänges vad varmt det är. Dra mig baklänges vad varmt det är. Visst. Och nu ska vi då, jag ska försöka få på korken på den här jävla flaskan. Det gick inte igår, nej det går bra. Det går bara så jävla dåligt. Men nu i alla fall så ska vi gå till våra såna här små typ tentkupoler, you name it. Och ja, som sagt, se hur det ser ut. Fy fan vad det är sjukt här alltså. Kolla bara. Sjukaste jävla utsikten, allting. Wow. Här går vi nu då. Här är någon typ av stugor. Jag tror inte att det är såna här vi ska sova i. Om ni ser där borta lite i horisonten så är det typ mer kupoler. Eller vad man ska säga. De tror jag att vi ska sova i. Och det här är ju då alltså, hela Wadi Rum är ju alltså ett naturreservat. Och det betyder att de inte får bygga några hotell här. Så då har de gjort såna här typer av tält istället. That's camps. Why it's there. Camps! Camps, camps. Kolla bergen alltså. Det här är alltså utsikten på de här. Ser ni här? Wow. Och här är då våran bunk. Egentligen hade vi varsin sån här. Men jag och Josefin delar i vanlig ordning. För att vi gillar så. Här kommer man alltså in. Och här är det då en dubbelsäng. Det finns också såna här cabins med separé, alltså med delade sängar. Men vi sa det att det spelar absolut ingen roll. We can share. That's what we like. Och här då om man går runt. Jag har inte varit runt än. Vi ska starta Asien där. Men här då. Så har vi alltså en ordentlig toalett. Ska jag tända lite så ni ser eller? Nej, ni ser ändå. Det är ljus nog. En full size toalett med allting som krävs. Så no need to worry. Men alltså det är så vackert. Alltså kolla utsikten eller? Shit. Förstår ni en natt när vi kan dra isär dem där? Hej Jossan. Hey. Hon har varit och hämtat täcke. Stackad Alex, de vet inte om han, det, han kan vara där. För det är Asien verkar inte funka hos honom. Nej. Men jag står det täcke i alla fall. Okej. Okay. Okej, okay, vi är här i vår lilla kupol. Jossan har tagit på sig en lite flowy dress. Som vi ska ta ett foto i. Vi har lite tid nu. Vad är klockan då Jossis? Det är bara tre. Och vad heter det? Vi ska bara ta lite foton medan det fortfarande är ljust ute. Sen kanske vi tar nya foton igen, eller hur? När det är mörkt. Oh. Så är det. Jag köpte ett helt vansinnigt. Jag brukar aldrig köpa kläder specifikt för utlandsresor för att jag vill inte köpa kläder som jag ska använda en gång till ett tillfälle. Förutom typ du vet såhär, så jag kan köpa typ såhär nya badkläder om jag behöver till en resa. Men ni förstår vad jag menar. Men när jag var och handlade såna här ni vet cykelbyxor, för övrigt är de här, jag vet inte hur mycket ni ser nu för det kanske är motljus. Det här är de bästa cykelbyxorna på marknaden för er som är som mig, plus size och har det typ jämnt. För att de här är andra som fan, det är kappboll, jag ska länka dem nedanför. Men i alla fall, och då köpte jag ett cord set. Det ligger, heter det så? Cord. Det kan det göra, ja. I den här fantastiska färgen. Vi ska se om jag kan komma närmare och visa er. Det här är alltså ett par shorts. Det fanns också en kjol. Men jag föredrar shortsen då. Och sen är det en, jag testade den här igår. Det var därför som, annars har jag inte använt den. Men jag kommer säkert använda de här massor hemma. Både tillsammans och för sig själv. Men det är en knyttopp fram då. Som ser ut i det här fantastiska tyget. Så jag tänkte att jag skulle i alla fall vilja ta, jag visste att det inte riktigt var anpassat här för att man kanske inte i ett sånt här lite mer konservativt land så kanske det inte är så asgött och show too much. Men här är det liksom väldigt turistigt och det är inte så mycket folk precis här vid dem sen. Så jag tror att jag ska ta på dig. Det tycker jag. Vad fick ni du har? Tack. Är det också H&M eller? Ja, Sara? Det känns som en sponsor till dem. Jag tror att jag började. Dagens sponsor i Josefins segment. Jag tänkte den här som är lite så här. Flowy, annars så har jag ju den här från. Du bara, flowy med röven, flowy. Jag har den från Sara också som jag kanske tar. Den köpte du nu ju. Ja, den köpte jag nu. Men vi kanske tar foto med båda. Jag tror att jag kör den här först. Den är så fin. Booty, så. Booty. Nu ska vi vila en liten stund innan vi ska iväg. Vi ska iväg 16:30, ska vi träffas eller? 16:30. Och nu är klockan? Nu är klockan så mycket som 3:45. 3:45. Vi har hållit på i 45 minuter ändå, fotat du det? Mm. Just sen äter kakor, jag ska äta lite chips. Mm. Och ja, prata lite skit, hon ska få airdroppa över bilderna vi tog. Så ska vi se om det blev något vettigt.
We'll see. Very much fun. Nu går vi här. Vad tycker du om värmen, Josefin? Den är av. Vänta, jag måste bara fixa till min kisha, tänkte jag säga. Men min sjal. Alltså, jag tycker ju om värme alltså. Men det här är sånt helt alltså. Jag har aldrig upplevt den här tryckande, det känns torra som att, värmen. Alltså, den är... Det känns som att någon kör en hårfön på högsta värme i ansiktet. Utan att det blåser liksom. Det är bara värme. Där borta är Jirre. Jag sa att han var där borta vid communal. Ja, det kunde man ju ge sig attan han på. Han var tillbaka hitåt kanske. Men nu ser han oss och följer med oss, vet du. Nej, han ska säga kanske gå och byta om och så. Åh, vad varmt det är. Ja, nej, det är... Ja, jag har aldrig upplevt den här värmen faktiskt. Den är väldigt tryckande. Nu sitter jag och Jossan inne på community-delen. Det var wifi här inne. Och vi tänkte att det skulle vara skönt här inne, typ. Kunna ta och dricka och sånt. Det fanns inte så mycket. Och... Förtära och massa jobbiga turister. Jag älskar att man är turist själv och hatar man andra turister. Det är så jävla standard. Jag och Fredrik är 3 veckor i Thailand. Två veckor i Thailand. Bara fan turister alltså. Så är vi värsta turisterna och Elma. Shit. Ja, nej, men så nu sitter vi bara här och väntar in de andra. Vi ska väl åka om en liten stund, tror jag. Ja. En halvtimme typ. Egentligen ska vi ha möten så 2 minuter, men... Ja, alla verkar redan ha slagit över på arabisk klocka i det här sällskapet. Verkligen. Mm. Så är det. Men... Ja. Det är svårt. Taggar det i alla fall. Det är vi egentligen. Det var så jävla varmt. Jag var inte beredd på det. Nej, inte jag heller. Inte jämfört med hur det var typ igår. Nej. Liksom. Visst. Då var det varmt, men... Ja, det är nog fast en sån jeep alltså. Det är, det är en sån jeep. Ja. Det blir utomhus tuk-tuk jeep edition. That's cool. Nu Sunny, är vi redo att dra. Här håller de på med maten till sen. Jag vet inte vad jag siktar på, men jag hoppas att ni ser. De gräver alltså ner och kokar maten liksom under ytan. Det är klart att människorna springer dit. Man lägger nog man gräver ett hål och så lägger man massa kol och så lägger man maten på och så lägger man sand över liksom. Precis. Man gräver liksom ner det. So that's cool. Här kan man ju då också om man vill rida på kameler här i öknen liksom. Men vi ska åka jeep tour. Här har vi Fadi, Josefin. Vi har 2 babes här. Hur känner ni för jeep touren? Taggad. Jag hoppas att det fläktar. Det gör det inte. Film. Och grabbarna är där borta. Här ska vi alltså åka med de här jeeparna då. Genom öknen. Det kommer bli sjukt coolt. Let's go girls and boys. You're looking forward to it. 2 thumbs up. Are you excited, Ahmed? Yes. Exciting, exciting. Jag lyckades tappa, eller jag ställde kameran uppe på bilen och åkte ner i sanden. Jag hoppas att bilden och sånt fortfarande är bra. Lord have mercy, om det är, den har gått sönder, är det fortfarande dagar kvar. Hur mår ni? Gick det bra? Ja, ja, vi får hoppas det. Vi ska se här också då. Nu står de är längst uppe där. Jag springer inte upp dit nu. Vi ska inte vara kvar för alltid, men de står och fotar för fullt alltså. Så jävla fett alltså. Vad ska du göra nu? Nu ska jag åka rally i öknen. Jag är glad att inte jag sitter i den där bilen. Ha så kul Ida, Alex, det var kul att känna er. Ja, vi hörs i ett annat liv. Vi håller oss på avstånd från Jires körning. Men än så länge så verkar han ju i alla fall inte ha kört av, vad ska man säga, vägen. Eller krockat med något. Det är bra, tänker jag. Vad tror du Josefin, kommer det gå bra? Honom, alltså, jag såg att han hittat bromsen där i alla fall, så det är ett bra tecken, tänker jag. Jag tänker att det är bra att han vet var fötterna sitter. Ja, men jag är glad att du sitter här. Jag med. Med ordinarie personal. Good for us. Det är ändå liksom lite... Fattar. Okej, panikattack 2. Ja, vi klarade Jordanien. Tack gode gud att vi har Alex på vår sida. För nu har han pratat ner mig 2 gånger. Ja, shit. Du vet, vi var här uppe då. Det var en jävla bitch att gå upp för. Och när vi väl var uppe så gick det bra. Alltså jag är ju så höjdrädd. Och det gick bra. Och Jossan fotade mig så, och det gick bra. Sekunden jag skulle fota henne. Och typ Sebastian satt, han satt absolut inte på kanten. Men i mitt huvud så var det som att han typ dinglade med fötterna. Förstår ni? Från kanten. Och jag fick full blown. Shit alltså. Hade inte Alex direkt bara hjälpt mig så hade jag fan svimmat där och då alltså. Wow.
Men jag lever. Ser väl kanske lite sliten ut nu. Bara dess, bara dess. Nu åker vidare. Inga mer höjder för mig. Det får bara vara. Alltså, det går inte. Alex skrek precis till mig att han bara, ah, Margareta, en till. Jag bara, ah, du först. Jossan först. Här med er. Vad säger du, Jossan? Nej, för fan, den där är... Om den andra var brant. Den här är, alltså... Det är, jag vet inte ens vad det är, man räknar grader, men den där är... Nej. Den är brant, den är... Shit alltså, verkligen. Jossan tar täten in på campet här då. Vad säger du, här kan man sitta lite? Vad vill jag här? Här är lite accessoarer, lite souvenirer. Alla såna här grejer. Och väldigt, väldigt varmt alltså. Jossan tog några bilder på mig när jag satt uppe i sanddynen här uppe. Så satte jag mig uppe i. Det blev jävligt bra. Nu är vi då igen, alltså vilken fantastisk utsikt det är här. Men det här känns ju lite, om jag ska vara ärlig, ganska dåligt. Det här är ju alltså kamelridning. Man kan betala för att få rida på kamel. Både jag och Jossan sa det. Jossan var ändå så här, alltså sugen på att rida kamel. Jag förstår 100%. Men här är det verkligen, de här kamelerna är ju bara... Ja, men kommer till en sån här location och ja, det liksom... men de är bara här för att köra runt på feta turister liksom hela dagarna. Mm. Och sen liksom, vad får de? Det känns bara sjukt jobbigt. Så jag vill inte. Jag förstår verkligen, jag älskar djur. Jag hade mer än gärna ridit, men jag gör det inte. Alltså, absolut inte. Jag vill säga en sak till förresten, apropå kamelgrejen. Jag tycker inte man ska blima personerna här. Det är svårt att tjäna pengar och det är lätt när folk är så intresserade. Det enda sättet att få slut på sån här typ av djur exploration, eller vad man ska säga, det är ju att turister inte rider. Och det är liksom det enda som någonsin kommer hjälpa. De kommer ju aldrig liksom stå här och härja liksom, om det är ingen som vill rida. Och jag tycker det är väldigt viktigt att skilja på de två sakerna innan man slänger skit. Jag ville bara visa det, eller säga det en sak till. Kolla, nu rider de. Min kamera fuckade upp lite nu efter att jag tappade den i sanden. Men jag hoppas att den gick. Den gick liksom inte, den fällde inte in ordentligt. Så jag hoppas att autofokusen funkar som den ska. Men det ser i alla fall ut som att det ser bra ut. Så jag hoppas att ingenting too heavy har hänt med. Men nu ska vi alltså stanna här och titta på solnedgången. Dock så är det ju ganska dimmigt eller ganska dåsigt i luften, så att det blir nog inte världens sjukaste solnedgång, men ändå ganska sjukt tror jag. Min kamera fuckade du lite i den när de visade the makeup. Do you wanna show them? Yes. Kolla vad stiligt. Vill du berätta hur de gjorde eftersom inte jag kunde då filma precis? Ja, de gnuggade då en sten där. Tror jag, i alla fall. Ja, en sandsten. En röd, fan, jag slängde den, men jag fick en. Ja, jag fick också en. Sen så tog de lite så, och sen fick jag på hjärtan. Very beautiful, for say so myself. Nu har vi åkt våran tour färdigt. Det var sjukt mäktigt alltså. Alltså verkligen, helt obeskrivligt. Det finns ingenting som jag kan filma för att ni ska förstå överhuvudtaget. Oh, shit alltså. Nu har vi en liten break. Och sen ska vi titta på när de tar upp maten ur jorden. Och sen så ska vi äta maten. Wow, jag ser ut som en beige. Jag vet inte vad, jag ser ut som en marshmallow typ den här. Nu har vi bara Jossan och tvättat av fötterna nu. Jag gjorde det precis. Dricka lite vatten och så. Strax så ska vi ta upp maten ur gropen. Så vi ska strax gå och titta på det. Men vi var bara tvungen att bara blaska av oss lite. Jag kan som sagt inte beskriva med ord hur sjuk upplevelse det där var. Så jävla nervös också. Jag fick nästan en panikattack här emellan nu i kvillippen. Ni märker säkert det på min energinivå. Alltså när jag har haft en panikattack som jag hade på höjden. För det var en full blown. Alltså jag hade dött om inte Alex hade hjälpt mig. Eller alltså Jossan hade kanske kunnat prata ner mig, men Alex han först liksom. Och så tacksam för det. Men när man har haft en, då är man så nära till en till tycker jag. Och när kameran inte funkade, alltså kameran då, det var liksom så, du vet, den åker ju ut ur kameran när den är igång och så sjunker den in när, alltså själva stativet, eller nej, själva objektivet. Och den ville liksom inte gå in och den kunde inte fokusera för att den kunde inte flytta sig. Men jag blåste så inte helvete och tryckte typ lite med våld, jag var bara, jag kanske tar sönder den nu. Men det verkar funka, jag hoppas att ljudet är igång. Nu är Jossis klar med fötterna också. Så nu ska vi bara ta på oss igen och gå bort eller? Så var det 10. Så det är en kvart typ till kanske. Ja. Så jag ska ta på mig lite kläder igen.
Jag behövde bara... Här inne var det ju fett skönt nu i alla fall. Med AC. Jag sa det, jag ser ut som en marshmallow i det här. Kolla, kolla. Gud vad brun jag såg ut här. Damn! Och speciellt när jag har det här ljusa på mig. Ja, shit. Snälla, kallt vatten. Det här är kallt, kallt. Ja, gud, vilken eftermiddag. Ja. Den var verkligen... Är vi på dag... Alla grejer händer. Är vi på dag 5? Det är vi, va? Fredag. Nej, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Ja, 4/5 beroende på hur man ser det ju. Och 2 panikattacker då. Och sista, hoppas vi. Ja, det kan vi fan hoppas. Vi jobbar mot det i alla fall. Mm. Gud vad kallt det var. Shit alltså. Jag sa det, måtte Jossan inte låta mig bada på djupt havsvatten imorgon. För då är en till panikattack given alltså. Nej, vi ska bara hålla oss där vi grundar. Nej, vad heter det? Där, botten. Där vi grundar, ja. Man ska grunda nu med någon jävla grund. Ja, oh, yeah. För fanken. Outfit 653. Åh, gud, vilket speciellt ljus det är här ute nu. Har du nyckeln? Outfit change 862. Jag har bara en sån här, ni vet. T-shirtklänning. Jossan ser ut som en grekisk dröm. So nice. Such a night. Vad är toppen på? Ska vi gissa? H&M! Och byxorna? H&M förra året, men byxorna är från Only, tror jag. Eller Vermoda. Mm. De är så sköna, älskar resår. Gud vad härligt. Och min klänning är den från Primark kanske? Jag vet inte, jag tror ska att jag visa? Ja, du kan. Okej, min tröja, eller jag tror att min klänning är från Primark faktiskt. Väskan är från Uniqlo, jag vet inte hur man säger det. Och sandalerna som jag haft hela resan är från Skopunkten. Let's go. Let's go to the food. Vi kom precis ner. Vi hann sätta oss 2 minuter med de andra. Inte ens det, 1 minut. Innan det är dags nu då. Och nu ska jag visa er vad jag menar. Vänta, jag ska bara flippa på er. Här då alltså, för några timmar sedan, så har de alltså grävt upp här. Lagt i kol och så. Och sen lagt i mat. Och sen, alltså typ, jag tror att det är lamm, kyckling och ris. Och nu... ska de alltså gräva upp det? Nu börjar de alltså att bara gräva bort all sand först. Och det här är tydligen någonting väldigt traditionellt för folket som bor här. Oj! Oh, wow! Mm. Nu går vi... Jo, men vi är ju inte perfekta, Ida. Eller du är ganska nära till perfekt, men... Nu går alla in här i alla fall. De ska slåss om matten. Okej, det här är min mat och det här är kycklingen som kom upp där. Potatisen och det. Jag tog lite annan potatis. Jag hoppas att den här är stark. De säljer inte bärs här, va? Ingen bärs. Nej, ingen bärs. Vattenmelon, lite sås. Hur var din mat, min vän? Har du smaskens? Hittills är det bra. Var bra? Nu har vi käkat. Vad tyckte du, Alex? Det var bra. Lammet var gott. Kan du behöva lite mer kryddor i det här landet? Men fan alltså, de måste jävla mycket kryddor. Ja. De är snåla med dem alltså. Det ska ändå vara Mellanöstern. Och det säger vi jävla svenne bananer liksom. Exakt. Det säger ändå något annat. Did you like the food, Fadi? I love it. Good, good. Did you also like it, the food? I like the food. Was yours, me. Ah, oh, yeah. Yes. What are we doing now? We're going to take shisha. Shisha! Yes. Wee! Det var eld igång, helt otroligt. Jag älskar. Ja, men vi fryser. Sebastian bara, det är lite kallt. Sätt oss vid elden, eller? Ja, alltså. Kan man ta en filt? Vill du ha en filt? Ja. Ida visade precis bilder igen på sitt barn Ella. Ja. 8-årig chihuahua. Sötaste världen. De får träffas någon gång. Ja. Vad heter det? Harley. Harley. Harley och Ella. Nu sitter vi här. Alla dog. Hur mycket du ser i kameran nu, eller? Men gud, den här asbra mörkerseende, vet du. Du syns perfekt. Inga konstigheter, min vän. Vi sitter här i mörkret, kolla nu. De är på ingång, här kommer de med the water pipes. Snälla, mina lungor kommer må fenomenalt efter den här resan. For sure, alltså. Ni ser inte ett skit här. Men här kommer de. Hello
med vatten. Hej hej, nu är han lite, han behöver få lite uppmärksamhet igen. Mycket bra. De här är livsfarliga, Alex. Men så jävla goda. Ja, shit. Den här vanan tar vi inte med oss hem till Sverige alltså. Den här lämnar vi i Mellanöstern. Thank you. Nu hörni, så har vi suttit där, klockan är snart 12. Vi har suttit där, de jävla vattenpipen hörni, kommer bli min död. Om det inte blir några fler vloggar så vet ni att då är jag died dead, så att säga. Shit, som sagt, som jag sa tidigare, det där är en vana vi lämnar i Mellanöstern och inte tar med hem till Sverige, alltså. Så är det med det, vi har haft så himla trevligt. Men vi sa det, det hade ju inte varit superäckligt med en calzone nu liksom, eller en capricciosa eller en... Så. En svensk pizza med sås. En slämpizza med sås, ja. Wow. Det ska nog bli bra, så ni. Men nu ska vi gå tillbaka till lilla tältet. Och vi har faktiskt 3 stycken corona i kylskåpet. Så nu ska vi ta en sån jävla godnattöl ska vi göra. Ja. Sen ska vi tvätta håret. Gud vad skönt. Mm. Det ska lite gott idag när vi ska lägga av. Åh, smaskigt. Vi kom in. Vill du visa ditt griseri? Vi har varit här inne i 13 minuter. Men hur som helst då har vi kommit till tältet nu. Här inne var det 16 grader för asen hade jobbat på. Här får vi öl öppnad åt oss. Klir, klir. Klir, klir. Thank you, thank you, thank you. Fan vad kall och god. Thank you, thank you. Den här kommer vara så god. Nu ska de här 2 svinen gå och lägga sig. Varför vi pratar om våra svineri här i. Vi ska gå och duscha. Jag ska tvätta håret innan jag går och lägger mig. Men ni får inte föra med till duschen. Så är det bara. Där går min gräns. Jag har inte så många gränser mer. But that's the way it is. Jag hoppas verkligen att resten av den här vloggen efter att jag körde min kamera åt Fanders har varit okej. Okay. Nu kommer jag lägga över filerna på min dator. Jag hoppas att, att de... Oh, snälla, be en bön Josefin. Jag vet inte. Alla, ja, vi är ju ändå här. Han kanske bara förstår om vi pratar arabiska. Tänker jag, när vi är i Mellanöstern. Men fuck it, jag hoppas att ni har haft supertrevligt med vloggen idag. Säg godnatt Josefin. Godnatt. Godnatt. Tack för idag. Ses imorgon.